Nej, men det har varit en otroligt inspirerande dag så här långt, måste jag säga. Jag hade höga förväntningar inför den här dagen och hittills har de verkligen infriats. Det blir otroligt bjussiga diskussioner i rummet utifrån vårat scenarier som vi diskuterar kring. Och jag har fått en hel del nya liksom, infallsvinklar, tycker jag. Jag gillar också kanske specifikt det här med att vi ska hitta möjligheterna. Vi hade en ganska problematisk världsbild att ta ställning till. Och det kändes som att vi började i moll, får jag nog ändå erkänna. Och slutade diskussionen i dur. Där man faktiskt, när man sätter sig ner tillsammans så här och ska få tid att tänka på möjligheter och kanske attackera frågorna på ur ett mer holistiskt perspektiv så här, så kan vi faktiskt hitta lösningar på väldigt svåra frågor tillsammans. Det tycker jag är inspirerande. Ja, men den största aha-upplevelsen hittills, det är väl att en lösning som jag tror kommer att fungera oavsett framtid är att vi måste ta hand och vårda våra saker på ett bättre sätt framöver. Det här slit och släng samhället som vi lever i idag. Det kommer inte att fungera, tror jag, oavsett vilken typ av världsutveckling vi ser. Så det har varit en lite av en aha-upplevelse faktiskt. Att oavsett vart vi landar så kommer vi att behöva tänka lite annorlunda där och hitta nya affärsmodeller.